Ishockeyn ligger djupt rotad i den svenska folksjälen. Och några av våra största och mest kända idrottsstjärnor genom åren har varit hockeyspelare. Herrhockeyn har dominerat historiskt. Men nu är även satsningen på damhockeyn i full gång. Vi har tagit många kliv de senaste åren, så jag hoppas att det fortsätter den utvecklingen och att vi får chansen att bli accepterade för det vi håller på med, det vi brinner för. På herrsidan har vi vant oss vid ädla medaljer sedan 20-talet. Damernas främsta merit är ett OS-silver från Turin 2006. Men allt har inte varit en dans på rosor. I junior-VM var Sverige ett stolpskott från åka ur A-gruppen. Förödande om man skulle vara med och slåss i världstoppen. En av de absolut viktigaste idéerna vi hade för att ta oss tillbaka på banan igen, det var att anställa och inrätta en sysselsättning som vi kallar för hockeykonsulenter. Och det är 11 personer som är experter på att utbilda och utveckla i ämnet ishockey. Och den kostnaden som det här var initialt, den fixade inte vi. Men då fick vi till ett samarbete med Svenska Spel. Det samarbetet är ju väldigt viktigt för oss, för att Svenska Spel är vår viktigaste samarbetspartner och största sponsor. Men ishockeyn vill mer än så. Inför framtiden står jämställdhet, mångfald och talangutveckling på programmet. Jag tycker det är väldigt viktigt att vi satsar på bredden. Att vi öppnar upp för alla människor i Sverige som vill prova på. Jag tror att det är viktigt att man kommer ut i samhället så att alla får prova på. Inte bara de som har föräldrar som har bra ekonomi att man kan prova på hockey. Utan det ska vara något som alla kan prova på. Svensk ishockey har både en stark historia och en lika spännande framtid. Juniorkronorna tillhör toppskiktet i världen. Damkronorna är etablerade internationellt. Och vi har flest NHL-draftade juniorer av alla europeiska nationer. Svensk ishockey är på offensiven. Nu finns det bara en väg. Framåt.